Nu är vi i direktsändning, mina damer och herrar, och nu är vi i skiljesätt mellan Jan-Ove Wallner och Jörg Roskopf. Det här är alltså den sjunde matchen. Och i och med att vi är Wallner som servar och Roskopf som returnerar. 3-21. Så nära var Wallner att där kunna avgöra. En serv kvar för Wallner. Han måste rädda kvar Tyskland i matchen. Edsman spelar bra. Med 3-2. Året i lagtävlingen. Men Sverige till slut ändå vann med 5-2. Skoff blir ett spöke. Det vann. Netsor går om. Oj, precis så här. Han sitter nästan ner. Ja. Och drar in som får den. Ja, eftersom bollen är så låg så måste han djupt ner för att hjälpa upp bollen över nätet. Stånd. Det här är en vändning. Ja, han gör så. Tre bra servar och de som bäst kan attackera. Och dra sin toppspin. Roskopf verkar lite skärra tycker jag. Bra gjort. Sett den som överraskning. Oj då. Dött på EM-finalen 1990. 18. Två matchbollar. Det är inget fel på den avslutningen. Nej. Det var skönt för Gio och få vinna. Sedan Mikael Appelgren och Jörgen Persson dragit ett tunga lasset. Sverige besegrar Västtyskland. Grattis. Vi kommer tillbaka till Skandinavien i Göteborg. För intervjuer. Det kan ni vara säkra på.